Välkomna jag Adam Andersson Gullsby från Center mot våldsbejakande extremism, och rubriken är covid-19 påverkan på ensamagerande gärningspersoner och incels. Precis. Och idag Adam, välkommen. Tack så mycket. Och idag ska jag prata om just det som Ansa var inne på alldeles nyss, om just hur coronapandemin utnyttjas av våldsbejakande extremister. Och för att sätta ett lite större kontext, så sker ju det här i en global kris, och på sidan av den här krisen, eller i krisen, så sker ju också att olika former av aktörer använder sig av internet för att sprida olika former av felaktig information och konspirationsteorier. Och vi på CVE har ju tagit fram ett PM för i slutet på april, där vi då listar 5 punkter kring just hur pandemin kan komma att påverka det förebyggande arbetet mot våldsbejakande extremism och extremistmiljöerna. Förutom då att det har en påverkan på vilka resurser som staten kommer kunna lägga på, och andra organisationer som också Ansa nämner, så kommer det bli ett problem resursmässigt. Men vi kan också se att det utnyttjas av extremistbjörnarna genom att spä på samhällets polarisering helt enkelt, och då också i sin tur öka radikalisering bland individer och grupperingar. Och även då utländska aktörer som använder då desinformation och felaktig information och konspirationsteorier för att göda en samhällelig instabilitet. Och om man ser till just hur man använder händelser, så är coronapandemin är inget undantag från andra stora händelser eller mindre händelser. Utan man ser då att våldsbejakande extremister försöker att använda olika små och större händelser för att påverka samhällsdebatten och då spä på polarisering. Och det vi kan se idag är väl då främst att aktörer då sprider felaktig information och konspirationsteorier på nätet, och att de sätter in det i kontext av deras existerande narrativ, som man hittar då syndabockar att skylla på. Exempelvis kan man så se att högerextremister ofta skyller på antingen judar eller muslimer, att de inte följer restriktioner, att de medvetet sprider den här covid-19-sjukdomen. Och så ser man ju att det finns konspirationsteorier som också berör staten, att man ser staten som att de försöker utöva en social kontroll mot medborgarna, eller att det är en politisk elit som försöker att påverka samhället genom då att på olika sätt påverka samhället genom exempelvis då 5G-konspirationen och biovapen etc. Och om man då ser till specifikt på våldsbejakande extremistmiljöerna, så är väldigt mycket riktat åt just deras primära fiender, det vill säga utgruppen till extremistmiljöerna. Och det kan vara olika. Om man ser till islamistiska miljön eller högerextrema miljön, så är det ofta judarna som man då ser som de som för den här, vad ska man säga, de här idéerna framåt helt enkelt. Och även så får det andra konsekvenser i utlandet, framförallt i Irak, så har ju andelen insatser mot terrorism minskat, medans antalet väpnade attacker mot jihadistgrupperingar ökar. Och det här är ett problem som har väldigt stora proportioner om man ser till ett långsiktigt perspektiv. Men det är också viktigt att komma ihåg att vi är precis i början av den här pandemin, och det är svårt att se de faktiska långsiktiga konsekvenserna idag. Men det som säkerhetspolisen och bland annat polisen också lyfter fram är då att om det blir en negativ samhällsutveckling, så skapar det här en grogrund för extremistmiljöerna att frodas i helt enkelt. Samt att konspirationsteori i sig har ju också en annan samhällsskadlig faktor i att den då kan minska förtroende för myndigheter, vetenskap etc.
Och sen finns det också det som vi pratade om idag, just med ensamagen, att det finns en risk då att individer inspireras av de här olika narrativen som extremistmiljöerna kommer ut med, det vill säga. Jag stannar där, tror jag. Och då tänkte jag fråga dig, Adam, är det här ett marginellt fenomen? Måste jag leta väldigt länge och ihärdigt för att hitta vilseledande information eller konspirationsteorier? Nej, det skulle jag inte säga. Men är det på många ställen? Mm. Ja, också det blir lite, vad ska man säga, en diffus bild, för att det är så många olika konspirationsteorier ute som inte kanske direkt är kopplade till våldsbejakande extremism, att de inte, det vill säga att de inte är våldsbejakande, men att de fortfarande kan ha en skadlig verkan på samhället och också användas av extremister för att då förstärka deras narrativ, helt enkelt. Är det farligt? Ska vi vara oroliga för dessa konspirationsteorier och fake news och felaktigheter om covid-19? Betyder ja, det tycker jag absolut man ska vara. Och att varför då? För att det påverkar hur människor handlar i slutändan. Vad människor tycker kan också liksom bli till handling. Så det är viktigt att kunna komma med motbudskap mot det här och visa på att det, vad som faktiskt är sanning och falskt. Och de som då medvetet sprider felaktig information, vad hoppas de att mottagarna ska göra? De hoppas väl att deras idéer ska få ett bredare stöd. Det finns exempelvis en idé som varit väldigt vanlig inom högerextrema sammanhang under de senaste åren, är då accelerationism. Som är då själva idén att man försöker spä på polarisering och kaos i samhället. Vilket senare kommer leda till att samhället kommer att kollapsa, och därifrån finns en grogrund där man då kan komma upp med sina idéer och få ett bredare stöd, helt enkelt. Och tycker du, utifrån vad du så här långt har sett, att det är så illa så att samhällskollapsen har kommit något närmare rent av, eller är det bara i marginalen det här har betydelse? Jag tror att man försöker bygga upp den bilden i alla fall. Extremister försöker bygga upp bilden. Det här är också en idé som inte är bara kopplad till kanske högerextremism. Man har ju också haft apokalyptiska idéer i islamistisk extremism. Så det är hur man försöker, det är också på så här, den målgrupp man når, det är väl det som är själva, när vi talar om ensamagerande idag, så har ju det en väldigt stor betydelse för vad för narrativ som man tar åt sig och tror på. Och därifrån kan det leda till att man då utför exempelvis våldsdåd eller ett terrorattentat. Nu tror jag vill jag ha fryst då. Ja. Ja. Fick du in inbjudan? Nu har jag fått upp Adam här i bild. Ja, men nu. Hör du mig, Adam? Ja, det har jag. Nu ser jag också. Hör du honom? Jag hör. Nej. Nej. Hallå, det är Adam. Hej. Känner någon av oss? Nu, Adam, hör du mig? Jag hör er. Jag hör dig, fantastiskt. Vad skönt. Och då tror jag att en fråga som fick hela systemet att kollapsa var, det var väl en del av konspirationen. Ja. Min fråga var, betyder det här något?
Har de någon glädje av sig att sprida sina konspirationsteorier? Ja, för det bekräftar deras världsbild. Så blir ju ingruppen blir ju liksom, den får ju bekräfta sin bild av just de blir en konspirationsteori blir ju som en sanning för de här personerna. Och därför förstärker också en känsla av att man är på rätt väg, att man har alltså, att man är når framgång helt enkelt. Ska vi vara oroliga? Ja, tycker jag. Slut framförallt nu när ja, när vi inte riktigt vet vad som sker i världen. Och om man ser till konfliktområden, inte bara i Irak, vi har ju också Saleh-regionen, så pågår det väldigt mycket aktivitet av jihadistiska grupperingar som kommer att få också verkan på internationell säkerhet i framtiden. Så det är klart att det är allvarligt. Och jag vet inte om du får svara på det som statstjänsteman, men vilka främmande makter ska vi ligga bakom det här, tror du? Det lämnar jag nog till säkerhetspolisen. Ja, jag vågar svara att jag kanske ansade, det får vi se. Men om du blickar framåt avslutningsvis, tror du att det här är bara början? Det här kommer vi att se mer av i form det av... Det Det är väldigt svårt att säga så mycket om hur extremismen kommer reagera på coronapandemin i framtiden. Det kan också vara att vi ser att det kanske redan skulle bli så här utan också, men man försöker använda pandemin för då att nå ut med sitt budskap och att också att liksom alltså man försöker, framförallt nu så ser man kanske mer att man håller på med rekrytering och mobilisering, att man då försöker bilda opinion och få ett bredare stöd. Och det i sig tycker jag är väldigt allvarligt, såklart. Mm. Och eftersom det tyvärr verkar vara så att pandemin, vi är bara som du själv sa i början, så kan ju de här krafterna stärka sina ambitioner mer och mer. De har gått om tid med det. Ursäkta? Har att de, har ändå, de kommer att ha gått om tid att bygga sin desert. Och sen blir det också, som jag tror att Ansa också var inne på, var ju, som jag vet att säkerhetspolisen har skrivit om, och vi också, att en negativ samhällsutveckling i form av social och politisk och ekonomisk nedgång kommer ju att göda extremistmiljöerna och sådana idéer helt enkelt. Ja, bara, det är väl det du säger, men att det blir fler arbetslösa till exempel. Precis. En grogrund för missnöje. Exakt. Adam, stort tack även till dig. Tack så mycket. Tack.